Rickard Forsberg från Scandic. Ja, välkommen hem får man väl säga då till Svenska Parasportgalan igen. Tack så mycket och detsamma. Välkomna hit. Tack. Ja, men vi är ju här på Scandic Continental för tredje året. Hur kommer det sig att ni, eller hur kommer det sig att vi är här egentligen? Vi har ju varit en partner till Parasport väldigt länge och tyckte att det var dags att Parasporten skulle ha en egen gala för tre år sedan. Så att i år är tredje året och har blivit en fin tradition. Hur skulle du säga att ert engagemang till Parasporten är? Nej, men tillgänglighet är ju en stor del hos oss. Vi har ju vår handikappambassadör Magnus Berglund som jobbar 100% med tillgänglighetsfrågor. Så att det blir ju en naturlig del i vårt dagliga arbete att jobba med tillgänglighet. Och Parasport blir som en del i det. Vad har du för förväntningar på kvällen då? Jag brukar säga att det här är den varmaste galan. Det är så mycket glädje och faktiskt också tårar. Så att, mycket kärlek och värme ser jag fram emot. Härligt, tack så mycket och ha en trevlig kväll. Tack samma. Toppen.